Enligt programmet så är det ett till föredrag nu, och det är enligt programmet också jag som ska hålla det. Så jag tänkte vi kör igång. Får vi se om det är någon som är intresserad av temat klimaträttvisa och fair shares, rättvisa andelar. Och det jag tänkte göra är att berätta lite grann om hur man kan fundera på hur vi ska på något sorts principiellt och försvarbart sätt dela upp insatserna. Vem ska göra vad i de här väldigt snabba insnärarna som vi faktiskt måste ta tag i på en gång. Jag har ett papper här. Den som vill lyssna kan ta. Ni kan skicka runt här, för det är lite små bilder och annat som man kan... Vi gör så här. Där. Här ska vi se. Ni kan... Jag tar en själv här då. Så där. Kan ni samarbeta en övning? Och... ta och läsa också sen om ni vill. Så ska jag försöka lite snabbt här bara gå igenom idéerna som bygger på en viss forskning som har gjorts på bland annat Stockholm Environment Institute kring det här sättet att fundera på hur man delar upp ansvaret. Och det första här är ju förstås att fundera på detta i ett stort perspektiv, och det har vi ju redan hela temat på dagen och hela skolstrejken förstås. En väldigt snabb minskning av koldioxiden, framförallt och andra växthusgaser. Och det, tittar man på den här första bilden som vi ser här, så är det ju en enormt drastisk period i mänskligheten. Rakt upp och rakt ner kommer att gå. Och det man kan säga är att vi vet att framtiden är fossilfri. Frågan är bara om den kommer att vara en planerad framtid med bättre liv för alla på världens alla hörn, eller om det är en krasch. Där vi så att säga minskar koldioxidutsläppen och fossilanvändningen därför att våra samhällen bryts samman. Dit går vi nog om vi hamnar på många graders ökning av utsläppen eller av temperaturen. Om vi då ska ta tag i det här, så gäller det att titta på vilket utrymme vi har kvar, utsläppsbudgeten. Det har säkert pratats en hel del om det. Den är ju inte fix, den får man fundera på utifrån vilken risk man väljer att ta och hur många graders höjning vi är beredda att acceptera. Är det 1,5 grader, då blir det mindre kvar att släppa ut. Vill vi vara helt säkra på att inte nå 1,5 grad, då har vi ingen budget kvar. Om vi ska ha liksom en rimlig säkerhetsnivå risktänkande, som typ om vi åker flygplan och går in i en hiss eller någonting sånt, åker över en bro. Med de säkerhetsmarginaler vi har då finns det ju liksom ingen utrymme kvar. För att då ska vi ha mindre utsläpp i luften än vad vi redan fått. Men om vi vill att ta en viss risk också tänker att det inte ska, som nämndes tidigare och även från scenen, förutsätta en massa teknologier som inte än är uppfunna. Då har vi en väldigt snäv budget kvar. Och beroende på hur man tittar på det, så är det nog så att vi behöver minska globalt med mellan 5-10% per år. Det är ju helt liksom det finns ingen liknande i världshistorien. Ekonomiska krascher har ju kanske varit uppe i 4-5%, men som en långsiktig minskningstakt är det ju någonting som vi aldrig har varit med om. Men om vi inte har den minskningstakten, då får vi acceptera också mycket, mycket större risk att vi går över 1,5, går över 2 och alla de konsekvenser, inte minst tipping points som vi har hört. Så det är ju liksom ett koldioxidbudgetens storlek är ju en beroende på våra värderingar och vilken risk vi vill ta. Så om vi bestämmer oss för en viss koldioxidbudget, och det jag har gjort i den här lilla sammanställningen är att säga att vi ska ta en låg risk. 1,5 grad vill vi inte ha mer höjning än, och vi vill heller inte förutsätta en massa riskabla nya teknologier som vi inte ens vet om de fungerar. Då måste vi sen lista ut hur vi ska dela upp den här lilla budgeten som då ändå finns kvar. Då finns det en del utsläppsbudget kvar, men den är inte lång. Det är inte lång tid vi har på oss att minska till noll, faktiskt, globalt. Och då, så innan vi går in på hur vi ska dela upp minskningarna mellan olika länder runt jorden, så måste vi också inse att det är inte bara en fråga om rättvisefrågan, det är inte bara en fråga om vem ska göra vad och hur mycket. Det är också en fråga om att hur hanterar vi de effekter som ofrånkomligen kommer att ske och redan sker. Och det man pratar om då i klimatförhandlingarna är anpassning och, på engelska, loss and damage. Anpassning är helt enkelt
Vi måste bygga andra broar, vi måste bygga vallar, vi måste förstärka hus, vi måste planera, vi måste utbilda, vi måste bygga en massa saker för att hantera det som sker. Vad händer om Mälaren börjar, om vattnet är inne i bakvägen och så vidare och så vidare. Det är liksom massor med saker vi måste göra för att hantera de klimatförändringar som redan sker. Anpassning. Inte minst i fattiga länder och inte minst sånt som påverkar folk som inte har påverkat mycket och bidragit mycket till problemet. Det är jättestort och varje sekund vi väntar med att minska så blir det större åtgärder som krävs. Så notan för anpassningarna blir ju dramatiskt mycket större om vi inte tar tag i rejäla förändringar och minskningar nu, även om de kostar en del när vi gör det här. Det är en rent ekonomiskt, så att säga, försvarbar insats att satsa allt nu och inte vänta. Loss and damage, det är det som händer när vi inte lyckas ens anpassa. Vad händer när en ö blir helt enkelt översvämmad? När jordbruksmarken är helt förstörd, den är försaltad, det blir öken och så vidare. När folk måste flytta och kan inte komma tillbaka, det går inte att anpassa. Det är kört. Klimatflyktingar, hela länder, östater som måste, så att säga, kompenseras. Det är en annan del som diskuteras i klimatförhandlingarna där i-länderna stretar emot ordentligt och inte vill ha några som helst öppningar för att vara tvungna att betala någonting. Men det är erkänt som en fråga, det är en väldigt knepig förhandling. Väldigt, väldigt tufft och de fattigaste länderna försöker så gott de kan få genomslag. Så det hör till klimaträttvisa delen också. Adaptation, anpassning och loss and damage. Bara för att liksom inte glömma bort det. Det glöms oftast bort. Om man går tillbaka till minskningarna, hur ska vi nu minska utsläppen så att vi ändå undviker den totala katastrofen när vi går över tipping point som vi pratade om här och har skenande klimatförändringar, då är det liksom kört. Då är det ingen civilisation kvar, det finns inte en chans. Om det bara går över många grader. Vad gör vi då? Hur ska vi hantera det här? Och det är då i en värld som vi måste inse är redan mycket orättvis. Så jag tog fram några siffror här. 26 personer äger mer än de 3,8 miljarder människor som utgör den fattigaste halvan av jordens befolkning. Låt det sätta sig alltså. 26 personer, 26 individer, det är ni ungefär. Äger lika mycket som halva jordens befolkning. Så ser världen ut. De rikaste 10%, de släpper ut 52% av världens inkomster. Det är liksom en enormt ojämn värld redan. Och nu ska vi hantera klimatförändringarna i den världen. Vi har 120, 130, 140 utvecklingsländer, kanske ännu fler, som alla är på väg att bygga den här infrastrukturen vi ser omkring oss, som vi alla åtnjuter och har det rätt bra av. Vi har byggt vägarna, vi har våra reningsverk, vi har våra hamnar, vi har våra flygplatser, alla hus, alla lyktstolpar, alla ledningar. Allt är gjort hos oss. Sjukhuset står där. Allt det där ska byggas någonstans. Allt det vi har gjort när vi har gjort den här infrastrukturen har kostat utsläpp. Vi har gjort det genom fossila bränslen. Det finns inte utrymme för det längre. Så den största delen av jordens befolkning ska nu ha en rimlig utveckling utan överdrifter, utan slösande, utan excesser som vi kanske har gjort många gånger i våra länder. Utan lyxkonsumtion, men ändå en rimlig utveckling utan att släppa ut några större mängder. För det finns ett utrymme kvar. Budgeten är slut. Hur ska detta ske? Och då är det så intressant att klimatkonventionen som togs 1992 i Rio, stora Rio-konferensen, den har faktiskt en väldigt tydlig rättviseprincip. Det är en fin text. Den skulle aldrig kunna skrivas idag. Och det vi ser nu, och det kan vi säga, Parisavtalet som ni alla känner till, det var en stor framgång diplomatiskt. Ingen trodde att man skulle komma överens. Och det var på håret. Jag kommer ihåg, jag var där, det var inte alls gjutet. Det var sista timmarna, det kunde ha gått åt helvete helt enkelt, med själva förhandlingen. Men, så det är en stor framgång diplomatiskt. Men tittar man på det, så vad är Parisavtalet? Jo, det är att vi lyckades komma överens om att försvaga klimatkonventionen. För där har vi tagit bort alla bindande åtaganden för de rika länderna. Det finns ingenting som säger att vi ska komma överens om hur mycket som ska minskas. Ingenting som säger att om man... Det är larmet, det är klimatalarmet. Om man inte följer det man har sagt man ska göra så finns det ingen liksom straffmekanism eller någonting. Det är bara att man noterar att ja, ni gjorde inte som ni sa.
Det finns liksom inga bett, inget händer. Och dessutom så har alla länder ungefär samma åtaganden. Alltså alla länder säger hur mycket man vill, alla behandlas mer eller mindre likadant. Det som dock finns i klimatkonventionen, och man kan säga att Parisavtalet har varit ett väldigt framgångsrikt sätt för i-länderna, framförallt de rika länderna, att försöka komma ur det ganska starka rättvise, så att säga, principer som finns i konventionen. Konventionen säger, och jag kan citera här, den säger att vi ska hantera klimatkonventionen med en princip som är väldigt fin, den säger common but differentiated responsibilities and respective capabilities. Det betyder alla måste bidra, alla länder, alla överallt har en roll, vi måste göra det vi kan. Men vi måste göra utifrån hur mycket vi har bidragit, responsibility, och vilken kapacitet vi har. Har vi mycket pengar, mycket resurser, byggt allting redan, ja, då måste vi liksom också bidra mer till förändringarna och kostnaden. Har länder inte så mycket pengar och möjlighet, så har man mindre ansvar. Ganska självklara principer. Det är vad som är kärnan i konventionen. Om man nu tittar på, och det är fina ord, men det är ganska liksom principiellt. Vad betyder det då egentligen? Vad ska Tanzania göra? Vad ska Sverige göra? Vad ska USA göra? Vad ska Kina göra? Då måste vi hitta liksom ett sätt att hantera det på en mer specifik nivå. Och då är det det finns ju förstås många olika sätt att göra det, men om man vill försöka utgå från den här konventionen, som ändå är något som vi alla kommer överens om, alla länder har skrivit under den, till och med USA, så kan man då försöka omsätta de här principerna i någonting som är ganska så tydligt och öppet, liksom transparent och rimligt. Och då är det några forskare, bland annat här vid Stockholm Environment Institute, som har utarbetat en modell som finns på det pappret, som jag tycker är rimlig och bra. Och den är i alla fall en bra utgångspunkt för debatt också. Och då tittar man dels på, i linje med konventionen, vad är det historiska ansvaret? Hur mycket har ett land bidragit med? Och då kan man titta på hur stora utsläppen helt enkelt, per capita. Och då kan man börja med att fundera på när började utsläppen? Och det rimligaste kan man tycka, tycker jag, det är att börja vid till exempel 1850. Det var industriella revolutionen, tog fart. Växthusgasen, koldioxid, ligger kvar i luften länge, så att vi påverkas fortfarande av vad Storbritannien gjorde för länge sedan. Man var kanske inte medveten om vad man gjorde, men vi åtnjuter fördelarna fortfarande i våra länder. Så det behöver inte vara skuldbelagt, men det är ändå ett faktum att vi har byggt våra samhällen på de utsläpp som fortfarande finns i luften. Man kan också mäta från till exempel 1950. Man kan äta från 1990 när konventionen togs. Då blir det något annorlunda utfall, men det blir inte jätteannorlunda faktiskt ändå. Så det är ena biten, det är lätt gjort. De utsläpps, så att säga, mängderna har vi hyfsat bra koll på, det är bara att mäta och räkna ihop. Sen så tittar vi på kapacitet, den andra biten i klimatkonventionens rättviseparagraf. Och vad är då kapacitet? Vad är vår liksom förmåga att göra någonting? Ja, det är ju klart, det är massa saker, kunskapsnivå och det är mycket som strålar in, men också pengar förstås. Så om vi ska förenkla det hela, så kan vi säga, vi tittar på inkomsterna. Hur rikt är landet? Och om vi då tittar på ett lands rikedom, då kan vi göra en liten så att säga, justering här. Inte bara hur mycket pengar tjänas i landet som helhet, men låt oss titta på befolkningens inkomster mera utjämnt. Hur många har inte inkomster som överstrider en sorts basinkomst, där det mesta pengarna går till sånt som inte är liksom dåliga utsläpp. Man behöver värma sitt hus, man behöver koka lite mat, man behöver ringa några samtal, men det är liksom en basinkomst kan man säga. Om vi tittar på den och tänker att de som har mindre inkomst än det, de som är riktigt fattiga, de ska vi inte liksom, de har ingen kapacitet att bidra ytterligare med en massa förändringar, de ska bara klara sig. Så vi räknar inte in de inkomsterna, som inte är så stora ändå, även om det är många människor, för de är så låga. Utan vi lägger en sorts inkomster över den basen. Och sen tittar vi på, finns det folk i landet som tjänar riktigt mycket pengar, typ mer än 300 000. Alla som tjänar mer än 75 000 ungefär, kan vi räkna in deras inkomster. Det som ligger under det tar vi inte med när vi kollar på landets kapacitet. Och sen tänker vi, är det folk som tjänar mer än, säg 300 000? Ja, men då börjar det bli liksom, globalt sett, lite lyxkompensation som ligger här. Då är det mycket resor till Thailand och annat som man kan klämma in, som man faktiskt inte behöver göra. Och man har pengar som man skulle kunna lägga på annat.
Då räknar vi in det. Och i vissa länder så är det liksom väldigt stor del av befolkningen som har de där överinkomsterna. Då tänker vi att vi beskattar det progressivt. Det får bidra ännu mer proportionellt sett till landets kapacitet. Det är det vi gör i vår skatteskala, så det är inget konstigt. Om man tar den här modellen och räknar fram varje lands då kapacitet, då blir det förstås så att Indien med 1,2 miljarder människor har ganska låg kapacitet, därför de flesta indier har långt under den här basinkomsten. Det finns en elit som tjänar långt över 300 000 miljarder, men de är ganska få, men vi räknar in alla deras jätteinkomster och så räknar vi in dem däremellan. En medelklass som är ganska stor för Indien, ett stort land, men utslaget så är det ganska litet jämfört med Sverige. Så per capita kommer Indien ha mycket mindre kapacitet än Sverige, rimligtvis. USA kommer att ha jättemycket kapacitet, därför att nästan alla har inte bara inkomster över basen, men även liksom över lyxtröskeln. Ja, ni förstår. Vi kan leka med det här, och det finns en modell som det finns en länk till här, så man kan titta på hur ska vi ha basinkomst här, ska vi ha lyxtröskeln här, ska vi liksom, man kan ha sina egna värderingar i det här och titta vad, hur slår det olika. Det intressanta är när man då slår ihop det här och tittar historiskt ansvar och hur stor inkomstkapacitet har vi. Vad blir det då för ansvar för landet? Och det är ju per capita. Så det är inte bara att Kina har jättestora utsläpp. De är skurkar därför de har så stora utsläpp, men de har också en fjärdedel av världens befolkning. Så att vi måste titta per capita. Då får vi varje lands fair share, alltså dess rättvisa del i minskningarna. Hur mycket ska Sverige minska? Och nu blir det riktigt sant. Ni kanske har tjuvkikat på pappret eller hört det redan, men vad tror ni är Sveriges, om vi talar minskningsprocent, till 2030? Då ska världens utsläpp ha minskat med ungefär 50% för att vi ska ha en rimlig chans att hålla oss inom den här koldioxidbudgeten som jag nämnde, i en halv grad. Hur många procent minskningar måste Sverige då göra som en del av sin fair share till 2030? Någon som inte har kollat på pappret kan gissa. Säg 85. 85 har vi ett bud här. Är det någon som... 80, ni är nära varandra där. 80% minst till 2030. Ja, något till. Ja, du vet tror jag, men ja. Nej, tredje. Vi måste ha tre bud minst det. 50, okej. Okay. 50, 80, 85 procents minskningar. Nu pratar vi ofta utifrån vad då? Minskningar från idag. Ofta pratar man från 1990 faktiskt. Det var det så för klimatförhandlingarna liksom, konventionen kom 92. Sverige har minskat en del sedan 1990, men det är en del, så det blir lite andra siffror om man tar från idag, men vi tar från 1990. Nej, det är ju faktiskt mer. Det är så mycket som 384%. Det beror på hur man minskar. 384%, hur går det ihop? Hur ska Sverige minska sina utsläpp med 384% till 2030? Nej. Det är lite märkligt och lite hisnande, men så här blir det. Om vi tittar nu på världens... Vi har en koldioxidbudget. Vi kan inte gå över den. Vem ska minska hur mycket? Då är det faktiskt så. Och då får vi räkna in att i den här fram till 2030, så om vi tänker att världen utvecklas rimligt och även utvecklingsländerna bygger sin infrastruktur som de har all rätt att göra, så skulle det ha fortsatt öka utsläppen. Så vi måste tänka, hur mycket ska vi minska? Krävs att det minskas från vad som skulle ha annars ha släppts ut. Och då är det så att ska vi ha den här rimligheten och rättviseprincipen av att vi tittar på hur mycket som har släppts ut och hur mycket inkomster, hur rikt landet är, då måste Sverige göra väldigt mycket. Tanzania har 90% av befolkningen som inte har någon tillgång till energi, har otroligt låg inkomst, ska bygga allt det här och de ska göra det utan utsläpp också. Det kommer att kosta ganska mycket pengar för dem. De kommer inte att klara av det och det är inte rättvist. Så den här 384% betyder att Sverige har ett ansvar att minska så mycket vi bara kan till 2030. Det blir svårt att minska 100% på 10 år, men vi kanske kan minska 80 eller 90. Det är tufft. Är det 85? Precis. Rätt svar. Hemma. Så där hade ni rätt. Vad behöver vi göra hemma? Ja, 80-90% till 2030 förmodligen. Och det är ju liksom brutalt. Det är det som Greta säger och alla andra. Det är en systemförändring. Det ändrar precis allting vi gör egentligen. Men vi har inget val. Och vi kan göra det på ett sätt som gör att vi faktiskt får bättre liv. Bättre livskvalitet. Fortfarande. Men det stora poängen i den här lilla
så att säga, snacket, det är ju att det räcker inte. Sveriges ansvar är inte bara att ställa om i Sverige på ett fantastiskt, dramatiskt och bra och sprudlande och positivt sätt, men ändå mycket. Vi måste också möjliggöra för de fattigaste länderna att undvika framtida utsläpp. Så vi måste bidra, om vi minskar med 90%, då är det 294% kvar av våra utsläpp från 1990. Så vi måste möjliggöra att de undviks någon annanstans. Det vill säga, vi måste till exempel stödja en revolution mot förnybar energi i Tanzania. Så att inte Tanzania tvingas bygga sig in i fossilträsket, utan går till sol och vind som de har massor av, som är ganska billigt nu jämfört med Sverige. Så det behöver inte vara astronomiskt dyrt, men vi måste ha ett samarbetsklimat. Vi måste förstå att vi är en del av världen. Vi måste som Sverige möjliggöra för hela världen och framförallt alla u-länder att göra rätt från början. Det är vårt självintresse, för om de går den gamla vägen, om de gör som Kina till exempel, eller som vi gjorde, då är det kört. Det är flera miljarder som väntar på att, så att säga, utvecklas. Det kan inte ske på den sätten. Vi måste möjliggöra att hoppa över den dåliga vägen och göra rätt från början. Det ger också ökat lycka där. Men det är också vårt direkta ansvar. Det är inte bistånd, det är inte välvillighet, det är liksom inte att vara någon sorts bara så att säga godhjärtad. Utan det är vårt ansvar och det är vårt självintresse att göra det. Men vi glömmer ofta bort det här. Så att, det är väl liksom slutsatsen i det här, att tittar vi på rättviseaspekten av klimatfrågan, så handlar det om att ställa om hemma, föregå med gott exempel, men också förstå att vi måste se till att anpassningsåtgärder, loss and damage, hanteras och betalas för. Och vi måste dessutom möjliggöra för fattigare länder att förmodligen undvika utsläpp par tre gånger större än de utsläpp vi minskar här hemma. Och det kan göras genom pengar, det kan göras genom samarbeten på olika sätt. Det kan göras genom att tänka klyftigt, planera rätt. Så det behöver inte vara bara dyrt, så att säga. Men det är inte ens dyrt i reda pengar. För gör vi inte det, då kommer vi hamna i en klimatkris som blir astronomiskt dyr för alla, inklusive oss själva. Så det är liksom inget att vänta på. Ekonomiskt finns det inget att vänta på. Men vi får inte glömma bort den här rättvisebiten. Som sista punkt, som finns här, punkt 9. Sen gäller det att förstå också att det här, när vi pratar länder, så är ju inte det helt okomplicerat heller. Länder är inte homogena. Vilka är i länderna som behöver göra mest? Ja, det är de rikaste förstås, som släpper ut mest. Och de rikaste företagen som i många fall till och med har förhalat alla omställning. Och tittar man på det, så får man en siffra som till exempel att de 10 rikaste procenten, både eliter i våra länder och i de fattigaste länderna, som ofta lever än mer extravagant än våra kanske rikaste, kollektivt, som rika eliten, så att säga, måste minska med 87%. De står för 87% av de minskningar som krävs. Så fattigare människor både i våra länder och i de fattigaste länderna har mindre, klart mindre ansvar. Men alla är ju en del av den här omställningen, som dessutom är en positiv sak. Va? Det är ju det man inte får glömma som slutkläm. Det är inte bara att det här, oj vad mycket, 384%, herregud liksom, vad dyrt och jobbigt. Det handlar ju om att det här ger möjligheten att göra allt som ändå borde vilja göra. Ställa om till ekojordbruk, äta bra, ha sund balans mellan arbete och fritid, bevara våra skogar, biologiska mångfalden, inte överkonsumera, lägga tid på rätt saker. Allt det där är ju en del av lösningen. Förnybar energi, bra offentliga transporter och så vidare och så vidare. Allt det där är ju en del av de här procenten, så att säga, när man konkretiserar. Så att det är inget att vänta på. Men det är väl huvudbudskapet i detta. Att vi faktiskt har ett väldigt stort ansvar i världen. Och vi ofta glömmer det när vi tittar på hur mycket vi måste minska hemma. Det är en del av det, men inte allt. Så, tack. Det finns flera, absolut. Där uppe, vänta ska vi säga. Där uppe ligger några vid blomman, men jag ska ta fram några ur väskan. Ni kan ställa frågor förstås. Ursäkta.
Den som vill ha, finns det här. Ja. Det här är permafrosten. Ja. Det enda man kan göra åt den här minska klimatförändringen som ligger nästan kvar. Frågan är, vad gör man åt permafrosten? Vad gör man åt metanet som kommer ut när det smälter i permafrosten? Och frågan, svaret är väl att det förmodligen inte är så lätt. Man går inte att fånga upp all. Det är överallt. Och det är intressant att se också hur det sker under i havet. Det kommer stora plymer av metan. Och i frusna sjöar och så vidare. Så att det är en tickande bomb verkligen. Och det är en del av hela den här tipping point-problematiken förstås. Och metan som ni vet är väldigt potent som växthusgas också. Så att det är det viktiga, att det gäller att inte låta det ske i full skala liksom. Ja, så är det. För det går ju inte liksom att fånga in det över varenda myr i taigan. Ja. Riksdagen klimatkompenserar och flera universitet håller på att utreda om de ska klimatkompensera. Fungerar det? Det är projekt i fattiga länder. Vattenkraftsdammar och trädplantering. Ja, det är en bra fråga. Klimatkompensationen är det kanske alla har talat om förstås. Och det handlar ju om att kan jag liksom kompensera mina utsläpp genom att bidra till köpa utsläppsminskningar någon annanstans. Det är en ganska het fråga. Det finns varit med i klimatförhandlingarna alltid också. Och det får man ju faktiskt fundera på. Alltså ta, det är en politisk fråga kan man säga också. Men det gäller att titta noga, för det är lätt att bli lurad i detta. Jag är väldigt kritisk till klimatkompensation, för jag tror att det är, för det första så funkar det oftast inte. De här utsläppsminskningarna kanske inte sker, eller så sker de bara för ett tag, till exempel träd planteras för att vi ska kunna släppa ut mer här. Men sen brinner den här skogen upp, eller de här trädplanterna dör. Ja, då har det ju inte liksom blivit någon kompensation, men jag har släppt ut mina utsläpp. Så det blir ju en nettoökning, så det kräver ju en enorm integritet. Man måste ju veta att det 100% för all framtid är liksom bestående förändringar, för annars lurar vi oss själva. Det är ena frågan. Sen är det ju så att det finns inget utrymme för klimatkompensation, för nu ska alla ner till noll så fort det bara går. Vi är ju över, vi har ju slut på, egentligen har vi ju slut på budgeten. Om vi ska ha någon, som jag sa i början, rimlig risknivå, så kan vi ju inte släppa ut någonting mer. Vi är ju way over liksom. Så alla måste ner till noll. Alla samhällen måste ställa om till 100% förnybart fortast möjligt. Då finns det liksom ingen poäng, logisk möjlighet att klimatkompensera, för om vi ska klimatkompensera här för att vi fortsätter åka till Thailand eller göra någonting annat, så då ska ju någon av utsläppen, då ska någon annan göra våra utsläppsminskningar, men då ska ju vi minska också. Och då köper vi till exempel Thailands lågt hängande frukter, då säljer de utsläppsminskningar till oss. Men sen så ska de ju själv också minska enligt Parisavtalet och så vidare, som är de kanske dyrare åtgärderna. Så att det är också ett problem. Klimatkrisen är så allvarlig nu att det finns liksom ingen logisk poäng med klimatkompensation. Det kunde ha funkat tidigare ifall det handlade om några marginella förändringar och vi kunde köpa dem från någon annanstans och det räckte så. Men om alla ska minska till noll så fort det bara går, då är det liksom en helt annan grej. Dessutom så, i och med att Parisavtalet inte har några bindande minskningar, så kan man ju liksom, det spelar ingen roll, va? Varför ska jag köpa minskningar när jag inte behöver liksom riktigt stå för det jag har sagt? Det är också en sorts dimension på det här. Sen kan man tala om det på många sätt. Sen kan man säga att om jag åker till Thailand, ja, jag kanske inte ska åka, det är väl den stora grejen, va? Men om jag gör en resa som jag verkligen måste göra, tycker jag, så kan jag ju förstås, det är inte fel att jag gör någonting bra, liksom. Jag satsar pengar på solfångare eller någonting annat. Men man ska nog vara försiktig med ordbruket. Då ska vi inte kalla det för kompensation, för det låter som att det var okej ändå. Det låter som att man köper sig fri. Utan man kan väl gärna göra lite med en extra insats, men det viktiga är att man liksom inte negligerar den där första. Att det liksom blir så här att det gör det bara, ja, men jag kan lätt göra det här. Det kostar några hundra, så att det, jag bara fortsätter, för att det känns ju som att det är okej. Det gäller liksom att verkligen vara ärlig mot sig själv och klimatet och alla andra då människor. Om så att säga, måste jag verkligen göra det här?
kan jag försvara det. Inte kompensera det enkelt genom pengar. Det, jag har liksom, det märks inte i min plånbok, är tillräckligt stor, så det bara känns bra. För då blir det liksom lite fel. Så det finns många aspekter på den här frågan, men jag tror man ska vara ytterst försiktig med att använda ordet klimatkompensation. Kina är ju den största utsläpparen. Och det som var på Parisavtalet, du vet ju att Kina ska inte släppa ut, behöver inte göra någonting för 2030. Och de ska bygga 600 kolkraftverk och tillåts detta. Kina gör ingenting fram till 2030. Och vi i Sverige ska göra, och jag förstår det varför USA har hoppat av, om de ska betala alltihopa. Alltså Kina är ju en intressant case alltså. För det första så ska man ju vara väldigt försiktig att prata absoluta utsläppsmängder, tycker jag. För att Kina är också världens största land, så det är inte konstigt att de har största utsläppen. Det intressanta är ju mer per capita faktiskt. Kina har ganska stora per capita-utsläpp nu jämfört med andra u-länder, men långt under USA förstås. Så det är ju den första biten, att liksom det är inte den absoluta utsläppsmängden som är det mest relevanta måttet om vi pratar, så att säga, jämför länder och vad som är rimligt och inte. Men sen är det klart, Kina är en jättestor aktör och har, som du säger, är den största utsläpparen. Så vad Kina gör har ju jättestor påverkan på världen. Och där är ju Kina väldigt knepigt, för att å ena sidan så är det som du säger, man satsar på kol, man har ju byggt, använder cement och hyggligt i sin infrastruktur, det är också utsläppskälla. Och har ju liksom gjort en enormt skutt utvecklingsmässigt. Och det har kostat mycket och kostar fortfarande. Samtidigt så kan vi säga, vilka är vi att döma där när vi har gjort allt det här för lika stora utsläpp, fast under längre tid. Och Kina har också en stor mängd fattiga människor som fortfarande inte har nåtts av den här materiella utvecklingsstandarden. Men sen finns det, som jag försökte säga här, eliten i Kina är ju lika stora bovar som eliten i Sverige eller USA förstås. Och den växer, men det är en del av Kinas befolkning, dock bara, va? Så det är en aspekt. Det är mycket så problematiskt i Kina. Samtidigt har Kina faktiskt, om man jämför med de flesta andra länder, en mycket mer... Aspekter av Kina är mycket mer progressivt och mycket mer starkt. Jämfört med USA är det liksom en helt annan skjuts. Va? Man har stängt ner kolkraftverk, man har satt lagstiftning på massa saker som USA inte har gjort på många sätt, federalt i alla fall. Så att det är lite både och där. Och det som är också en del av Kinas, så att säga, problemen förstås också, möjlighet är ju att man är så pass auktoritär att det går för att slå igenom också ganska snabbt när man bestämmer sig för någonting, och det finns många exempel på det. Så att jag tycker när det gäller Kina så man kan inte ha en svartvitt så att säga hållning. Man måste erkänna ganska mycket bra saker som Kina har gjort, samtidigt som man inte skönmålar också och ser problemen. Och Kinas utvecklingsmodell är ju inte receptet för andra länder, det är helt klart. Jag kom precis faktiskt från jag var på en resa som jag kom hem från igår till Bhutan. Där vi jobbar med, som en parentes, jobbar med de minst utvecklade länderna i det här sammanhanget av att hur ska de minst utvecklade länderna, LDCs, med 47 stycken, har knappt några utsläpp alls. Ingen stor påverkan, har inte påverkat någonting till problemet om man tittar jämfört med resten. Men alla de länderna har ju ambitioner. Tanzania är ett sånt land, 30-40 miljoner invånare som alla vill ha någon sorts rimlig livsstil. Hur kommer det att se ut på närmaste 20-30-40 åren? Alla de här länderna måste ju möjliggöras att gå en utvecklingsväg som är bra för deras befolkningar utan att göra om Kinas modell. För då blir det ju liksom nya Kina. Sammantaget är det lika stor befolkning som Kina i de här länderna. Så hur ska de här LDCs kunna utvecklas utan att förvärra klimatkrisen? De som har bidragit ingenting och är de som redan nu, deras fattiga befolkningar, är de som, Mozambik, stora oväder, liksom, det är de som är mest utsatta redan idag. Och då är det just nu Bhutan, det lilla landet i Himalaya, som är liksom ordförande för de här 47 länderna. Så vi pratade om hur ska Bhutan och LDC-gruppen, de här 47 länderna, kunna bestämma sig för en annan utvecklingsväg än Kinas, men också än Sveriges. Och det är rätt häftigt. För gör man rätt och planerar så går det att faktiskt undvika klimatpåverkan och få bättre utveckling. Och Bhutan som land är då ett fantastiskt exempel. Jag var helt hänförd, jag är upprymd alltså. Det är ett litet land, men väldigt fattigt om man tittar på per capita-inkomster.
Och de har bestämt sig för vad är viktigt. De har istället för BNP bestämt sig för att mäta cross national happiness. Är folket lyckligare i år än i fjol? Det är en 30-sidig enkät som går igenom allt från liksom, är jag stressad? Har jag, hur är min hälsa? Hur ser naturen ut? Vad har jag för prylar? Kommer sista liksom delen. Alla saker vi faktiskt bryr oss om mäter man. Och så mäter man alla policies, allt som man ska göra i landet måste kollas av mot gross national happiness. Kommer den här åtgärden att bli, göra vårt folk lyckligare på både kort och lång sikt? Det är så självklart, inget annan gör det. Och man bryr sig inte om att titta på BNP och tillväxt, man tittar bara på, är det här lycka? Det är inte det det går ut på. Ska det vara mer energi? Ja, för vad? Man har tagit policy som säger att allt jordbruk ska vara helt giftfritt. Ekojordbruk. 100% ekojordbruk. Finns inget annat land. 100% förnybar energi. Ingen avskogning. Konstitutionellt bevarande av all skog. Plantar redan 70% skog, det får inte minska. Hugger man ett träd så måste man plantera tre. Helt gratis sjukvård. Bättre än Sverige. Inte ens 100 spänn när man går till doktorn. Alla butaneser, om de blir sjuka så att de måste ha specialistvård så är det gratis. Behöver de skickas till Kina eller till USA för behandling så är det gratis. Staten betalar. Fri utbildning. Totalt förbud mot plastpåsar. Finns inte en plastpåse i hela landet. Förbud mot stora reklamskyltar. Ingen tobak. Och så vidare. Det här är ett land som har bestämt sig för att ta en annan utvecklingsväg än Kinas. Som inte behöver så mycket ekonomisk tillväxt. Begränsad turism, det finns turism men den är liksom rimlig. Man kan bara resa med en lokal guide som faktiskt bryr sig om att förklara hur det här landet fungerar liksom, kulturellt och så vidare. Det måste finnas några baksidor, men jag letade, jag såg nästan ingenting. Det är så här galet. Och det är liksom en liten häftig upplevelse faktiskt. Och med det här landet som ordförande för den här minst utvecklade ländergruppen då, så hoppas jag att det kan bli lite genomslag och en sån här idé kring som det vi har jobbat med att få möjliggöra för alla de här länderna att bygga en ny energimodell som är liksom förnybar, men inte bara stora företag som pressar ut ny förnybar energi utan småskalig förnybar energi där folk bor. Sol och vind där alla i byarna, man kan vara med och producera. Producerar man mer än man behöver, då säljer man och får lite inkomst, annars så delar man med liksom det far åt alla håll och man får en demokratisering av energisystemet för god utveckling och lycka. Det är ju skithäftigt. Och det är det som då våra 294% ansvar för utöver svenska minskningar kanske ska hjälpa till att stödja då i de här länderna. Det är det vi tänker. Jag tycker Bhutan är ett fantastiskt exempel. Det är som vi skulle vilja ha. Men de är inte en demokrati. Bhutan blev, det här är intressant, Bhutan hade en kung, det är den femte kungen nu. Fjärde kungen abdikerade och tvingade faktiskt på landet demokrati. Det är intressant, landet ville, de flesta var inte riktigt på, men det är en demokrati. Nej, det är en demokrati faktiskt. Det är val på alla poster förutom ungefär som våra landshövdingar. Men det är, i princip är det faktiskt väldigt demokratiserat. Men det är sista, ja det är under de sista 10 åren som det har skett. Och det har ökat. Men det är faktiskt definitivt en demokrati nu. Hur ser Kinas konsumtionsbaserade utsläpp ut jämfört med våra? För det är ju så man egentligen borde räkna. Att de släpper ut mycket för att vi konsumerar mycket import. Det är en bra fråga. Ni vet vad han funderar på här. När man vet, Sverige skryter ofta med att vi har minskat utsläppen och sådär. Och vi har gjort sådana här decoupling. Vi har haft liksom ekonomisk tillväxt men minskat utsläppen. Men det är liksom en luring det där. För att om vi tittar på vad vi faktiskt har släppt ut. Om vi räknar in utsläppen som ligger inbäddade i alla varor vi konsumerar. Som oftast är, ofta till exempel då är gjorda i Kina. Då har vi plötsligt mycket större utsläpp. Då har vi inte minskat direkt. Och då betyder det också att om vi räknar de utsläppen som Kinas utsläpp så ser ut som Kina släpper ut mer också. Så det är också en del av Kina-problematiken. Kina har liksom varit en sorts sista decennierna världens stora fabrik egentligen. Men din fråga är hur ser Kinas konsumtionsbaserade utsläpp ut? Ja,
Ja, det är ju rimligt att alla skulle mäta det på det sättet. Och då kommer ju förstås Kinas per capita-utsläpp kommer ju minska förstås. För att då kommer ju inte alla utsläpp med räkna. De utsläpp som vi importerar så att säga, från Kina kommer inte räknas för Kina. Så det blir ju en lägre per capita-utsläpp för Kina. Men däremot så får man ju titta också förstås på vad Kina importerar från andra håll för sin konsumtion. Men rimligtvis måste det vara mindre. De har ju en sån bytesbalans som förstås är så att de exporterar mycket mer än vad de importerar. Men jag har inga siffror. Men i stort kan man väl säga att det du säger är ju högst rimligt. Och det är ju intressant att man inte faktiskt har gjort det. Och det är klart att de rikaste länderna har väl kanske inte varit helt intresserade av att mäta på det sättet. För då ser det lite sämre ut. Ja, för egentligen så borde det bli med den här Rio-uträkningen. Precis. Det är helt sant. Det är svårt att argumentera mot det kan man säga egentligen. Va? Det var 47 länder som hörde till den här organisationen, jag kommer inte ihåg bokstäverna, men som var fattiga i alla fall. Jag undrar, hör Kuba till de länderna och hur ser du på den kubanska utvecklingen i de här frågorna? Kuba är inte ett least developed country. Det är faktiskt bara ett land på så att säga, Amerikasidan, det är Haiti. Annars är det 34 länder i Afrika och så är det ett antal asiatiska länder som Nepal, Bhutan, Bangladesh, Kambodja, Laos och så vidare. Sen, de här LDCs, det blir färre och färre för allt eftersom vissa länder, i alla fall av dem, ökar sin, så att säga, sitt välstånd, men de får lite högre inkomster och så vidare så får de inte vara med längre. Då är de inte least developed längre då. Bhutan är faktiskt på väg. 2023 kommer Bhutan att inte vara LDC längre till exempel. Men Kuba är ju ett land som, ja det är ju intressant, det är samma sak där så att säga. Det finns ju mycket att säga om Kubas liksom auktoritära system och så vidare. Men tittar man på andra delar så är det också väldigt intressant. Inte minst ekosidan och kravjordbruk så att säga har ju varit, Kuba alltid varit en föregångare och det var ju delvis för att man var tvingad. Den här sanktionerna gjorde att man var tvungen att liksom klara sig på det man hade och samtidigt byggde en kapacitet att faktiskt ha ett giftfritt jordbruk som producerade hyfsat mycket. Likadant har ju Kuba varit fantastiskt framgångsrikt i sin hälsopolitik. Mycket bättre hälsodata än USA till exempel för och barna överlevnad och så vidare på mycket, mycket, mycket mindre budget förstås och annat. Men de är helt klart för bra så att säga för att vara ett least developed country. Ska det där vara en smitta om? Hur ska vi kunna ta den här fighten och få till den radikala omställning vi behöver om vi måste slåss mot biltransport, oljeindustrin som har ju löftet till sina aktieägare att upprätthålla status quo? Exakt, det är knäckfrågan. Det är upp till oss alla att lista ut det, men det är väl helt uppenbart att det här är en del av det. Min personliga liksom, syn på detta är väl att det kommer aldrig att ske bara på någon sorts välvilja från deras sida. Det finns enormt starka kortsiktiga intressen och vinstintressen som är brutala och det har vi sett många gånger. Enormt cyniska och helt brutala. Eliterna är väldigt mån om att behålla sina privilegier. Och jag tror många gånger så cynisk att man, även om man ser att planeten är på väg att krascha, så tänker man att jag kommer i alla fall att klara mig ganska bra själv och kanske mina barn, för vi kan alltid köpa oss någon schysst ö någonstans eller bygga oss ifrån liksom det värsta. Och mycket så att säga självbedrägeri i detta förstås, för det är inte ett bra, världen är inte ett bra ställe att bo även om man lyckas bygga sig en liten borg när resten havererar. Det kommer liksom inte vara speciellt tillfredsställande även för den rikaste.
tror jag. Men det ser vi, och det tror jag finns en väldigt stor sån cynism. Så att, jag tror att man ska inte tro att det räcker bara med upplysning och det räcker med att vi förstår att det finns en klimatkris, för att de krafter som är de mest destruktiva, som är de här 10% som måste minska med 93%, kommer att göra det bara för att vi övertygar dem om att det är rätt även för dem. Så där tror jag det krävs motkrafter. Det är en del av det, en upplysning, och det finns vissa som vänder liksom när de fattar vad det faktiskt är och att det kanske faktiskt berör både de själva och deras barn. Så det är alltid, det måste ju alltid jobba på den delen, men jag tror att den stora förändringskraften ligger ju i att faktiskt folk börjar säga att det här är ju, allt står på spel. Hur kan vi acceptera att allt vackert, allt vi älskar, allt som är värt någonting i våra liv är på väg att rämna för att de ska ha sin profit? Liksom. Då, det är inte acceptabelt. Och när vi går ut på gatorna och faktiskt säger att det kommer vi inte med på. Och vi kommer inte att rösta in några som heller bara vill liksom upprätthålla systemet. Då har vi ju all kraft. Men titta på alla stora samhällsförändringar i historien. Jag kan inte tänka någon som inte har skett genom att folk har agerat. Om det är rösträtt, att få en svart president i USA byggde på att folk, hela medborgarrättsrörelsen, slaveriet. Alla viktiga genombrott har skett genom att folk har mobiliserat för att man vet vad man verkligen vill ha. Och jag tror att maggropen är stark. Folk. Det är liksom inte så att vi betalar, för att om man tar alla de här länderna, det är en neoliberal idé om att marknaden och vinsterna på något sätt ska lösa alla problem, som har liksom sen Berlinmurens fall penetrerat hela världen på något sätt. Det är liksom det som är lösningen på allt. Och jag tror de flesta människor känner att det är väl egentligen lite konstigt, men det verkar som att det är så alla tänker. Men det finns en tipping point även där, sociala tipping points, där liksom. Och det är inte många procent som krävs av er här att prata med grannar och andra och går ut på gatan eller skriver artiklar eller bara liksom bygger en sorts medvetenhet där. Helt plötsligt så, nej, det här är ju sjukt liksom. Vilken illusion. Då sker stora förändringar. Och vi är ju, alltså folket har ju faktiskt makten om man bara bestämmer sig för det. Det är få individer, det är få företag, det är liksom tiotal, hundratal specifika individer och ställen som är liksom de stora problemen, så att säga, i det hela. Det går att förändra. Och jag tror att vi är inne i en sån. Det är svårt att se en stor förändring och en tipping point när man är i den. Men, och sen så gäller det bara att tro på det man gör. Man har inget val ändå. Så får vi se om det funkar, om det räcker. Liksom. Det är väl tidsfaktor som är den stora. Alltså att det kommer att ske, jag är helt övertygad om. Vi har ju rätt. Vi måste ju rädda det här fantastiska vi är en del av. Det gäller bara att hinna göra det i tid. Så det är bara att jobba. Du verkar väldigt insatt i produktion och så vidare. Jag skulle vilja veta då, eftersom Kina och många andra länder är väldigt stora producenter av alternativ energiproduktion, såna här solceller och allt vad det nu kallas. Det här glaset som nu man kan generera energi med, vilka är det som har rätten att tillverka det? Ursäkta. Vi har en föreläsare kvar. De klipper elen här alldeles, alldeles snart. Så att, kan inte ni som vill fortsätta prata rättvisa aspekten med Niklas, kan vi bara prata här med honom vid forskarbordet så kan vi släppa nästa föreläsare. Tack. Thank you.